Sådär. Välkomna, physics lovers, math lovers. Del 4 av den här härliga problemlösningsserien som jag håller på med inom rörelse. Men det kommer ju inom andra områden inom fysik vad det lider. Men detta är sista delen vad det gäller rörelse. Jag har 4 stycken. Så glöm inte att titta på de andra. Behöver inte ha så mycket introduktion tror jag, utan gå och titta på de andra om ni inte vet vad det här handlar om. Men jag löser alltså problemlösningsuppgifter som handlar om rörelse som är en del då i fysik 1-kursen på gymnasienivå. Och ni vet, trycker ni på den så hjälper ni mig väldigt mycket och blir taggad på att göra mer sånt här material. Så om det inte är jättejobbigt så likea gärna videon om ni tycker att det är bra, om ni lär er någonting, det hoppas jag. Jag tycker det är jätteviktigt att liksom få uppgifter lösta för en. Det är så man lär sig fysik delvis, att se hur någon annan löser uppgifter. Och ganska kluriga uppgifter. I början av de här 4 delarna så löste jag ju ganska mycket med rörelseformler. Och förra videon så switchade jag över så det blev mer då till det här med grafiska tolkningar. Olika diagram, ST, VT, AT är väl det som man kan säga att ni ska kunna hantera och resonera kring både vad anger ario och vad anger lutningar i de här olika diagrammen. Så vi kommer fortsätta med det i den här. Det är inte lika många uppgifter, vissa är dock lite omfattande, men inte den här första. Men jag tycker vi kör igång här nu, snabbt och lätt. Rita tillhörande VT-diagram. Spännande, okej. Okay. Så vi ska rita ett hastighetsdiagram som motsvarar den här rörelsen och detta är då ett sträcka tid-diagram. Då måste vi ju få ut hastigheten ur det här ST-diagrammet. Och då ska ni veta att hastighet i ett ST-diagram motsvaras av lutningen för funktionen som ni ser här då. Och givetvis har jag ingen funktion som svänger och sådär. Men då hade man ju kunnat derivera. Deriverar man en ST, om ni nu har den matten med er. Om ni deriverar en ST-funktion så får ni ju hastighet-tidfunktionen. Nu har vi inte det, men däremot så har vi raka linjer så det blir ganska lätt att utföra ändå. Så det vi behöver göra det är att veta hastigheten vid de här olika tillfällena. Så att har vi konstant lutning, och linjer har ju konstant lutning, så har vi en konstant hastighet vad det gäller ett ST-diagram då. Så att vi kan tänka oss att här har vi en hastighet, här har vi en hastighet och här har vi en hastighet. För att lutningen är konstant på de här 3 delarna då. Ja, inom respektive del så är de konstanta. Så vi får bara räkna ut värdena nu. Här kan vi väl säga då att den kan vi säga direkt, för där ser vi lutningen i det intervallet mellan 5 och 10 sekunder. Den är ju 0. Men här får vi räkna ut den som delta y genom delta x. Viktigt att titta på axlarna så att enheterna matchar. Men vi har meter och sekunder så att det känns väl okej. Okay. Så vet är ju lika med skillnad i y-led. Oj. Skillnad i y-led genom skillnad i x-led. Och vad får vi då? Vi har ju en punkt som är origo här. 0, 0. Och här har vi då punkten 5, 8. Det kan vara vettigt att skriva ut dem. Så vi får 8 minus 0 genom x-värdet till den minus dx-värdet. Så 8 genom 5. Och det är 1,6 meter per sekund. Så det har vi hastigheten här. Och det är positivt för det ser vi också. Det är en positiv lutning så positiv hastighet. Här kommer vi få negativ. Så V3. Vi kan återigen skriva ut de här. Så där har vi x-koordinat 10, y-koordinat 8. Och här har vi x-koordinat 11, y-koordinat 0. Så delta S genom delta T. Vad får vi då? Ska vi börja med koordinaten här uppe kanske? Y-koordinaten där, 8 minus y-koordinaten där nere delat på x-koordinaten där uppe minus x-koordinaten där nere. Och då får vi 8 genom minus 1, tror det eller ej. Det kan jag i huvudet. Minus 8 meter per sekund. Bra, och nu ska vi då tillverka vårt VT-diagram. Vi kan väl göra det under här för då blir det ganska så schysst. Så vi har lite viktiga tidpunkter. Det är ju 5. Där har vi
ett hastighetsbyte. Och 10 har vi ett hastighetsbyte och sen 11 är ju bra med. Så vad har vi för hastighet i början? 1,6. Okej, okay, då sätter vi 1,6. Vi ska också skriva att vi har hastighet här i meter per sekund och att vi har tid i sekunder här. Så då har vi en konstant hastighet. En konstant hastighet, då håller den ju samma hastighet. Så det, då blir det ju ett horisontellt streck från tidpunkt 0 till tidpunkt 5. Här håller vi, samma hastighet. Är ni med på det? Mellan tid 0 och 5 så har vi konstant lutning i ST-diagrammet, vilket innebär konstant hastighet, och konstant hastighet, då ska den vara samma. Och den ligger ju på 1,6 meter per sekund hela tiden. Sen går hastigheten ner till 0. Pang, ganska abrupt. Jag hade inte velat åka i den här bilen. Och sen så håller vi då hastighet 0 ända till 10 sekunder, så att vi går längs med här. Hastighet, eller hur? Den är 0. Läs av y-värdena här på den här linjen. Det är ju 0. Och y-värdena anger hastigheten. Och sen så ska vi ha negativ hastighet på minus 8. Det är väldigt slarvigt gjort, men ni fattar principen. Minus 8 till 11. Däremellan så håller vi den här konstanta hastigheten på minus 8 meter per sekund. Det är inte helt intuitivt att gå från en graf till en annan. Så här är det ju verkligen, försök att smälta det jag sagt och förstå kopplingen mellan de här två graferna. Det är jätteviktigt. Men om vi tittar på grafen uppe, vi har konstant hastighet mellan 0 och 5 sekunder. Ja, men det ser ni här, och den är positiv. Vi har 1,6 meter per sekund hela tiden. Sen har vi ingen hastighet. Vi står still mellan 5 och 10. Ja, det ser vi här, för den ligger på 0 i led. Och sen mellan 10 och 11 så ska vi ha negativ hastighet minus 8. Och det ser vi att vi har här nere. Så det var den uppgiften. Då har vi nästa. Antag att sträckan vid tidpunkt 0, så när vi börjar räkna tiden då, så står vi redan på någon slags linjal här på 2 kilometer. Vi ska se, vi har inte någon snygg matchning här. Åh, oh, den här uppgiften är jobbig. Jag ska bara se vad jag har för enhet. Jag antar att jag jobbar SI-enheter. Ja, det gör jag ju. Så 2 kilometer. Vi börjar här då på 2000 meter vid tidpunkt 0. Det är bara det. Här står vi. Det är det betyder. Det första. Och sen så har vi en graf som säger vad som händer när tiden börjar rulla. Och vi ska svara på frågorna. Var befinner sig föremålet efter 0,9 timmar? Beskriv hur föremålet rör sig. Beräkna accelerationen vid 0,1 timmar respektive 0,8 timmar. Det jobbiga med den här är att vi inte har SI-enhet på x-axeln. Okej, okay. Så som jag har löst den här. För det första nu, om vi ska titta på den första frågan. Var befinner sig föremålet? Okej. Okay. Vi utgår från 2000 meter och det är en endimensionell rörelse, så det är linus på linjen. Man går fram och tillbaka på en linjal här. Hur kopplar vi sträcka till ett VT-diagram? För att VT-diagrammet visar ju hastigheten vid en viss tidpunkt. Jo, då ska ni veta detta, att arean under ett VT-diagram tecknar hur långt man har färdats. Arean över x-axeln, här då. Den här A1 kan vi kalla den för. Den tecknar att vi åker i en positiv riktning. Medan area under x-axeln tecknar att man åker åt motsatt håll. Viktigt att veta. Så vi kommer alltså, den här objektet som rör sig kommer att åka, om vi säger positivt, i höger. Kommer åka till höger första 0,4 timmarna och sen vända mellan 0,4 och 0,9 timmar och åka tillbaks. Och det får vi ta hänsyn till våra beräkningar, att vi räknar den här sträckan som negativ så att man vandrar tillbaks på den här linjalen igen. Så för att veta var vi befinner oss så behöver jag veta så att säga totalarean här, men jag räknar den under x-axeln som negativ så att det blir negativ sträcka. Plus att vi måste ha detta i S-enheter. Det matchar ju inte meter per sekund och timmar där. Det funkar inte, så vi måste ha sekunder här nere. Så det jag har gjort, det jag har gjort om 0,2 timmar, eftersom ni ser att det kommer ut i 0,2-sjok här emellan. Men sen blir det bara 0,1 timmes
avstånd, fast inte i mitten där. Det här är ju inte världens bästa ritning som jag har gjort, men vi får lita på vad som står. Så jag har gjort om de här två bara lite snabbt och lätt till sekunder. Så där har vi 720 sekunder och då 360 sekunder. Och nu gäller det bara att räkna area. Så om vi tittar på A1 här så har vi då 720 blir ju då sekunderna, fast det är ju den här bredden jag räknar, den här rektangelarean. Men vi vet att 0,2 motsvarar 720, så total sträcka här nu. S är lika med 720 gånger 20 plus den triangeln som ni ser till höger här. Och där är avståndet 0,2 igen, så det är 720 gånger höjden på den triangeln är 20, men det är genom 2. Så nu har vi total arean på det här området, så nu vet vi hur mycket vi har rört oss där i meter eftersom vi jobbar S-enheter. Men sen måste vi ta minus, för den här arean ligger under x-axeln. Så minus, och så har vi en massa area-bitar här. Då. Där har vi 0,1 emellan, och 0,1 motsvaras av 360. Med tanke på att jag har redan sett ut minustecknet här så behöver jag inte räkna höjden på den här triangeln som är negativ höjd, utan det går ju bra att köra en positiv höjd här, eller det måste ha en positiv höjd här. Så avståndet här i sekunder, det lilla avståndet, och så ska jag ta gånger höjden här, men avståndet i sekunder är 360, 0,1 timma, gånger höjden som är 15. Genom 2. Jag tar inte minus 15. Att den här ytan räknas negativ, det har jag redan ordnat genom det här minustecknet. Och nu lägger jag bara ihop all area som ligger under. Där har vi ju 0,2, den här rektangeln i mitten här. 0,2 timmar, det är 720 sekunder. Så 720 gånger höjd 15. Det är en rektangel, så vi behöver inte dela på 2. Och sen har vi 0,7, 0,9, det är 0,2 timmar igen. Så det är 720 sekunder. Hur man går från timmar till sekunder, antar jag att ni vet hur man gör. Gånger 60 blir det ju 2 gånger. Bara så att ni hänger med där. Gånger 15 genom 2, för vi har en triangel där i slutet. Så ser det rätt ut med det jag har gjort. Jajamän. Och vad får vi ut här? Vi får ut 2700 meter. Och då har vi räknat med att det som har hänt här nu, det som har hänt där, det är att vi har gått till höger. Och det som har hänt här är att vi har gått till vänster. Och sen så räknar man totalt sett netto hur långt vi har kommit, så har vi kommit 2700 meter åt höger. Så totalt här nu då, vi ska ju fråga var vi befinner oss. Totalt, är lika med, vi stod på 2000 meter från början och vi har netto gått 2700 meter, vilket summerar till 4700 meter. Så, det var den första. Beskriv hur föremålet rör sig. Ja, föremålet har en konstant hastighet i 0,2 timmar. Och sen så har vi då en negativ acceleration hela vägen till 0,5 timmar. Däremot efter 0,4 timmar så har den här negativa accelerationen gjort att vi har bromsat in fullständigt, och vid 0,4 timmar byter vi håll och börjar accelerera till vänster, om vi nu kallar det för det. Och vi kommer ha då en konstant acceleration ända till 0,5 timmar, där vi sedan håller en konstant hastighet på minus 15 meter per sekund. Och sen så har vi en positiv acceleration, men eftersom vi har en negativ hastighet åt vänster och en positiv acceleration, så kommer det innebära en inbromsning. Så mellan 0,7 och 0,9 timmar så kommer vi alltså bromsa in till stillastående läge vid 0,9 timmar. Det är en fullständigt korrekt tolkning av hur det här föremålet rör sig då. Så det var det. Jag skrev inte ner det, för det pallar jag inte. Beräkna accelerationen vid 0,1 timmar respektive 0,8 timmar. 0,1 timmar, ja, men det är väl inte så svårt. Det är ju accelerationen här, där. Och accelerationen i ett VT-diagram är lutningen i VT-diagrammet. Och hur lutar det där uppe? Ja, det har ju ingen lutning alls. Det lutar ju noll. Så A vid 0,1 timma är lika med 0 meter per sekund.
Accelerationen vill 0,8 timmar. Ja, det är ju här någonstans. Så det är lutningen där. Men den lutningen är ju samma på hela den här linjen. För det är en linje av konstant lutning. Så jag kommer plocka ut två punkter där. Och beräkna lutningen där helt enkelt. Men då måste jag göra om 0,7 och 0,9 till S-enheter. Och det har jag gjort. Jag får kika här. Så när vi ska beräkna accelerationen vid 0,8 timmar så kommer vi ta skillnad i hastighet genom skillnad i tid. Det ger acceleration. Och så plockar jag de här två punkterna då. Jag plockar den punkten och jag plockar den punkten. Och då behöver vi veta vad 0,7 timmar är och 0,9 timmar är i sekunder. Då får jag tjuvtitta lite här. 25,20 har vi där. 25,20 och 32,40 sekunder där. Och nu är det inte så svårt då. Skillnad i hastighet, vilken ska vi ta? Vi kan börja med den övre punkten. Den har ju y-koordinat 0 här uppe. Minus y-koordinaten här nere är ju minus 15, så det blir minus minus genom. Och sen så har vi x-koordinaten här uppe, det var ju de 0,9 timmarna. Och det är 32,40 minus x-koordinaten här, 0,7 timmar var 25,20. Och vad blir det? Det blir 0,02 meter per sekund kvadrat. Så, där har vi den. Åh, gud vilken jobbig uppgift. På grund av att vi inte hade S-enhet i början. Men det kan vara bra för er att känna till. 25. Här blir det inte fullt så jobbigt tror jag. Vilken hastighet har föremålet vid 8 sekunder om V är lika med 70 km i timmen vid T är lika med 0 sekunder? Så när vi börjar den här uppgiften så vid tidpunkt 0 så har vi ett föremål här. Jag har redan räknat ut vad 70 genom 3,6 är. 25. Jag bläddrar i mina papper. Oj, här bara ramlade ut papper. 19,4 ungefär. 19,4 meter per sekund. Jag gör om det direkt. Så att vid tidpunkt 0 här så har vi ett föremål som har 19,4 meter per sekund. Och den är positiv. Och då tecknar vi att den åker till höger. Vilket känns mest naturligt. Okej, hur ska vi veta hastigheten då när vi har ett AT-diagram? Då ska ni veta det att hastigheten i ett AT-diagram är arean under grafen. Och precis som ett VT-diagram så fick vi ju att man åkte i en riktning om vi hade area under x-axeln. Och att man åkte kanske i positiv riktning med area över x-axeln. Likadant är det med accelerationen. Här är det ju hastighetsförändringen som är areorna. Men är det area ovanför x-axeln så har vi en positiv hastighetsförändring. Är det area under x-axeln så motsvarar det en negativ hastighetsförändring. Och det är inte så konstigt eftersom att man kan tänka sig att man bromsar in här och här ökar vi hastigheten. Det beror ju på vad initialhastigheten är givetvis. Hade vi haft en negativ hastighet och vi har en positiv hastighetsförändring eller en positiv acceleration, då hade vi ju saktat in hastigheten. Men nu har vi en positiv hastighet från början. Så den här ytan kommer innebära en hastighetsökning. Och sen har vi ingen acceleration, då behåller vi den. Och sen den här ytan kommer motsvara en hastighetssänkning på grund av att vi har en positiv hastighet från början. Så då räknar vi ut de här. Det är ju inte jättesvårt. Så A1 är 5 gånger 4. Så det är 20 meter per sekund. A2 är ju då, vi tecknar den redan negativ direkt här. Vad har vi för bredd? 68 är 2. Och höjden, eller vad man ska kalla det för bredden på den rektangeln är ju med 1. Så då får vi minus 2 meter per sekund. Bara dubbelkolla här nu så att jag tänkte rätt. Vilken uppgift är vi på? 25. Ja, precis. Så om vi tittar nu då. Skillnad i hastighet totalt sett. Arean här uppe motsvarar en hastighetsökning på 20. Arean här nere motsvarar en hastighetssänkning på minus 2. Så netto
netto nu har vi då 20 minus 2, det är 18 meter per sekund. Så föremålet har totalt sett under den här resans gång ökat sin hastighet med 18 meter per sekund. Det ska jag inte stryka över för det är inte svaret. Vi startade med en hastighet på, så vi kan säga sluthastigheten här. Vi startade ju med en hastighet på 19,4 och sen får vi addera nettohastigheten. Och då får vi 27,4. Och där har vi då svaret. Så, det var den. Jag har bara tre uppgifter kvar. Jag hoppas att de är lätta. Den sista är inte lätt. Beräkna föremålets position, hastighet och acceleration vid en sekund respektive tre sekunder. Gud vad jobbigt. Okej. Okay. Så, där är vi intresserade av en massa saker. Och där är vi intresserade av en massa saker. Ska vi börja med föremålets position? Okej, titta vad vi har. Vi får utgå ifrån att jag lägger till det här. Så vid tidpunkt 0 är sträckan 0. Så vi står på 0 på linjalen. Okej, då vet vi. Arean under en VT-graf motsvarar sträckan. Så då får vi ju räkna ut arean här under mellan... Så sträckan en sekund är ju ganska enkel. Det är bara arean under det här området. Det är en rektangel, 1 gånger 4. 1 gånger 4 är lika med 4 meter. Sträckan efter 3 sekunder är lite värre, men inte jättejobbig. Vi kan väl göra som så att vi delar upp den figuren i en stor rektangel, den här, som har 2 gånger 4 i area. 2 gånger 4. Kolla alltid så att enheterna matchar. Men vi har meter per sekund och sekund, så det är fint. 2 gånger 4, då har vi den. Och sen så har vi en här, en liten rackare, som har då bas 1, höjd 2. En rektangel, bas 1, höjd 2. Och sen så måste vi lägga till den här lilla triangeln här. Den har ju bas 1, höjd 2. Bas 1, höjd 2. Och så måste vi ju dela med 2 för den triangel. De tar ut varandra. 8, 9, 10, 11 meter. Bara se så att jag också fick det. Ja, det fick jag. Hastigheten vid 1 och 3 sekunder. Jaha, det är väl inte så svårt. Vi bara läser av. V1. Då läser vi bara av y-axeln här, för det den anger ju hastigheten. Så V vid 1 sekund är ju 4 meter per sekund. 4 meter per sekund. Hastigheten vid 3 sekunder. Ja, jag antar att den ska gå så. Annars blir det svårt. Är ju 2 meter per sekund. Accelerationen vid 1 sekund. Ja, acceleration är ju lutning i en VT-graf. Hur lutar det här på den här funktionen? Ja, det är en horisontell linje, så det är lutning 0. Så där har vi ingen acceleration överhuvudtaget. Vilket makes sense, för att hastigheten förändras inte. Då har vi ingen acceleration. Här däremot så ser vi att vi har negativ lutning, så vi måste ha negativ acceleration. Vi får räkna ut den. Så accelerationen vid tidpunkt 3 är... lutningen här, som jag då bestämmer med hjälp av att räkna ut lutningen på hela den här linjen. Och den har ju koordinat 2, 4 och den har koordinat 4, 0. Och de kan jag utnyttja då till att beräkna mitt delta V genom delta T, vilket ger oss accelerationen. Ska vi börja med, vi kan börja med y-koordinaten där uppe. 4 minus 0 genom x-koordinaten där uppe minus x-koordinaten där nere. Och då får vi ju 4 genom minus 2 lika med minus 2 meter per sekund kvadrat. Fick jag det här också? Det fick jag. Känner ni götten satt? Bra. Oj, nu har jag varit in och kladdat från den andra uppgiften här. Åh nej, det var väldigt synd. Det var väldigt synd, för att jag ska rita under den här. Kan man göra så här? Kan man copy-paste... och dra den så. Kolla. Man är ju ett geni, va? Så. Nu har vi två sådana. Vad fick vi? En ny layer där. Så. Datorkunskap. Yes. Här har vi en ST. Det syns inte. Men det ska vara en ST-graf. Och vi ska rita tillhörande...
tillhörande VT, AT och ST-grafer. Det här är svårare än vad man kan tro. Och sen är det ganska mycket uppskattning här också. Men jag ska ändå visa hur jag tänker här. Så ni ser hur raka de här är. En VT-graf och en AT-graf. Men ni vet att lutningen i en ST-graf anger ju hastigheten. Så att det är ju lutningen här på något sätt som vi ska översätta till vår VT-graf. Jag kommer dela in den här i viktiga zoner. Det här är ju absolut inte exakt nu. Men det här är mer principiellt. Det här var inte lätt med digital penna, det kan jag säga. Så, och sen har vi och där. Så. Okej. Titta på den här första biten nu då. Och som sagt, det går inte att göra detta exakt, men principiellt nu. Den första biten så har vi ju i princip en rak horisontell linje på sträcka tiddiagrammet. Och så tänker vi, okej, vad är det för lutning där? Ja, det är lutning 0. Och är det lutning 0 så innebär det att hastigheten är 0, hela den första biten. Okej, hastigheten är 0, då blir det en horisontell linje här nere på 0. Sen är ju frågan vad som händer här. Och nu bara säger jag att, okej, det verkar som att lutningen här, tänker en tangent som följer med upp här, den här inom det här intervallet. Den tangenten verkar öka lika mycket hela tiden. Okej, vad innebär det? För det första innebär det att tangenten kommer ju ändras. Så lutningen ökar ju på den lilla biten. Så om lutningen ökar så måste hastigheten öka. Hur snabbt ökar den? Det är svårt att säga här. Men jag antar att den ökar lika mycket för varje tidsenhet. Då kommer vi få en konstant ökning av hastigheten. Och en konstant ökning av hastigheten betyder en linjär ökning på det här. Då har man ju en konstant ökning med hastigheten. Om vi tittar på det här intervallet nu, här emellan på ST-grafen. Då har vi en konstant lutning. I föregående intervall så var det en konstant ökning, därför fick vi en linje. Men nu har vi en konstant lutning. Okej, en konstant lutning, vad betyder det? Jo, det är en konstant hastighet. Har man en konstant hastighet så får vi en horisontell linje i VT-diagrammet. Kolla, här håller vi en och samma hastighet hela tiden. Likadant, den här sista biten kan vi resonera som att här har vi en lutning som avtar. Så hastigheten kommer ju att avta här. Och det här då får man ju gissa sig till, men att den avtar lika mycket för varje tidsenhet, vilket motsvarar då en rät linje och avtagande ner till noll, eftersom att här uppe så har vi en lutning som är noll, vilket innebär att hastigheten är noll och då är vi ju här nere och rör oss. Så det är ju inte helt givet att den här ST-grafen ska få det här utseendet. Även om jag skjuter lite från höften här. Men ni hör hur mina tankegångar går. De är åtminstone korrekta. Nu när vi har raka linjer här så blir det faktiskt lättare att göra AT-grafen. Okej, titta här. Här då så är ju lutningen i VT-grafen är accelerationen. Så om vi tittar, vad har vi för lutning här? I början på VT-grafen, vi har ingen lutning alls där, den är 0. Så därför måste accelerationen vara 0. Så. Här då har vi en konstant lutning. Den ändras inte lutningen, den är konstant i det här intervallet. Och en konstant lutning översätts till en konstant acceleration. Och en konstant acceleration, det blir ju ett rakt, en horisontell linje i AT-diagrammet. Däremot så är inte accelerationen 0 här, utan lutningen här har ju ett värde. Vad den har för värde är det ju svårt att säga, men emellan det här intervallet så ska vi ha en horisontell linje som motsvarar en viss acceleration här då på y-axeln. Och sen då från ingenstans, pang, så går vi över till det här där hastigheten är konstant emellan det här intervallet. Är hastigheten konstant, eller vi kan tolka det som lutningen, men är lutningen
vad är lutningen i det här intervallet? Den är 0. Hastigheten är konstant. Då är lutningen 0. Vilket innebär att accelerationen är 0. Lutningen i VT-diagrammet beskriver accelerationen. Lutningen i det här intervallet är 0. Då är accelerationen 0. Då ska den gå rätt ner i backen här och vara 0 hela den här sträckan här. Och sen i slutet här så har vi motsvarande, har vi negativ lutning, vilket motsvarar en negativ acceleration. Så rätt ner här så har vi fått negativt värde på accelerationen. Den är däremot konstant. Så i det här fallet då så får vi ju en horisontell linje i AT-diagrammet eftersom att vi har en konstant acceleration. För lutningen är konstant, lutningen är samma. Då är accelerationen samma i detta intervallet. Men den är negativ eftersom lutningen är negativ. Och sen efter den här perioden så går vi ner på en lutning som är 0. Vilket innebär att lutningen är 0 här, så är accelerationen 0. Och då lägger vi oss här på x-axeln igen. Så där har ni det. Inte alls givet, men otroligt bra uppgift. Och mycket, mycket svårare än vad man tror. Så. Då har vi den sista uppgiften, sist men inte minst. Ja, vi har åtminstone SI-enheter. Tack och lov för det. Men den här är ganska klurig, för här kommer jag blanda in rörelseformler för att lättast lösa denna. När är föremålet vid 35 meter om sträckan är 0 vid tidpunkt 0? Okej. Så vid tidpunkt 0, så om vi har sträckan här så börjar vi på 0. Vi kan bara tolka vad som kommer hända här. Vi har en gubbe som går här, och eftersom ni vet att arean under en VT-graf motsvaras av sträckan som man har färdats. Så den här ytan här motsvarar ju en sträcka som vi går till höger. Jag antar att positivt är höger. Sen kommer vi ju vända här, så att vi kommer ju gå fram till tidpunkt 6 till en viss sträcka här. Men sen börjar vi få yta som ligger under x-axeln. Det innebär att vi börjar traska åt andra hållet. Så att vi kommer först traska så. Så, lite framåtlutad gång. Och efter tidpunkt 6 här, efter 6 sekunder, så börjar vi gå åt andra hållet. Så, titta, till och med börjar springa här. Och vi undrar, vid vilka tidpunkter passerar vi 35 meter? Och då kan du tänka att det kan ju hända vid två tillfällen. En på vägen dit och en på vägen tillbaks. Och en snabb check här. Eftersom vi börjar på 0 på linjalen så att säga. Titta här. Vad är arean de fyra första sekunderna? Ja, det är 4 gånger 10. Enheterna matchar jag. Och 4 gånger 10 är 40 meter. Så vi har ju passerat 35 meter innan 4 sekunder. Vi kan ganska enkelt. S är lika med V gånger T. För den här första biten har vi ju konstant hastighet. Så då kan vi använda formen för konstant hastighet. Och så kan vi bara ställa frågan. Sträckan. Okej, 35 meter. Hastighet 10 meter per sekund. För vilken tid gäller det? Ja, inte så svår ekvation. Dela med 10 båda led. Så där har vi ju faktiskt när vi passerar på ditvägen. Så vid den här 35 meters markören på höger. När vi går till höger så passerar vi den efter 3,5 sekunder. Så det är ena svaret. När vi passerar den på tillbakavägen är lite värre. Nu ska jag motivera. Grejen är att jag har ritat den här fel. Det ser ut som att det är samma lutning hela vägen. Det ska inte vara samma lutning här. Men vi går på siffrorna och koordinaterna att de stämmer. Men den biten och den biten ska ej vara samma lutning. Jag lurar lite där med min graf. Lutning. Men hur gör jag nu? Jo, lyssna noga här. Först och främst vill jag veta hur långt har jag kommit efter 6 sekunder. Så sträckan efter 6 sekunder. Det är ju bara arean totalt sett under här. Så vi har en rektangel och en triangel. Så det är ju 4 gånger 10. Då har vi rektangeln. Plus 4 gånger 10 genom 2. Och 40, det blir 60 va? 60, säg inte att jag skrev 50 på den. Jaha, då har jag räknat fel, då får jag, ja skitsamma. 60 blir det ju, gud vad dumt.
Nej, förlåt. Jag har visst gjort rätt. Fyra. Just det, nu ska vi se. Lugn och fin. 4 gånger 10, det är basen gånger höjden på den. Här är inte basen 4, det är avståndet mellan 4 och 6, det är 2. Men höjden är 10 på triangeln delat på 2. Gud vad skönt. 4 gånger 10, 40 plus 10, 50 meter. Så. Så efter 6 sekunder, och det är ju faktiskt vid den här tidpunkten, nu vet vi nu att okej, då står vi på 50 meters markören och nu kommer vi vända och gå tillbaks. Och nu är det lättare att lösa det här med rörelseformler. Och vad behöver jag då? Jo, jag undrar ju när jag är på sträckan 35 meter på den här linjalen. Och kan jag då använda hastigheten? Ja, hastigheten med precis här i vändpunkten. Är ni med på att den är noll? För vi vänder ju, vi går ju, vi minskar vår hastighet, minskar hastighet och där är den noll och sen får vi negativ hastighet. Det är därför vi vänder. Så vi vet också här att VI är lika med 0 meter per sekund. Så det enda vi inte vet nu, för att vi har ju en lutning här i VT-grafen och en lutning i en VT-graf motsvarar att vi har en acceleration. Men vi tar och listar ut den. Vi använder de här punkterna, de två, och så räknar vi ut accelerationen där. Så accelerationen är ju skillnad i hastighet genom skillnad i tid. Vad får vi då? Vilken punkt ska vi börja med? Spelar ingen roll. Vi kan ta den här nere. Vad är den för y-koordinat? Minus 10 minus y-koordinaten här uppe som är 0, va? På den. Genom, vad är x-koordinaten här? Den är 10 minus x-koordinaten här som är 6. Så vi får ju minus 10 genom 4. Stämmer det? Ja, det gör det. Meter per sekundkvadrat. Det är vår acceleration här. Den här biten nu då. Så nu har vi har accelerationen. Vi har VI. Och vi har SI också. Det vill säga startsträckan. Så att nu dammar vi av den här gamla formen. Så ska ni få se att vi har allt vi behöver. Så slutsträckan. Vi frågar efter när vi befinner oss på 35 meter här. Startsträckan, och vi står på 50 meter på linjalen. VI är 0, det är nice för då försvinner det där T. Och sen så har vi då accelerationen som var minus 10 genom 4 gånger då T i kvadrat. Löser vi den här som jag har gjort med GeoGebra, det blir bara en andra grads ekvation, så får vi en negativ och en positiv tid. Det är den positiva som räknas för vi är inte intresserade bakåt i tiden. Vad har vi dem då? Minus 3,5 och plus 3,5. Minus 3,5 sekunder och plus 3,5 sekunder. Så den sätter vi inom parentes. Så hur lång tid tog det nu? Ja, det tog 3,5 sekunder att ta sig dit från första början. Sen vet vi att det tog 6 sekunder att ta oss fram till 50 metersträcket där vi vet att vi vänder. Och nu har vi använt en rörelseformel från och utgått från det här 50 metersträcket och då vet vi att det tar 3,5 sekunder att ta oss därifrån till 3,5 meter. Så T-tot här nu då, vad allt kokar ner till, är ju att det tog 6 sekunder att gå åt ena hållet. Och då har vi redan passerat 35 meter på 3,5 sekunder plus de här 3,5 sekunderna som det tar att gå från 50 baks till 35 igen. Så 6, 7, 8, 9,5, 9,5 sekunder. Och där har vi vår andra lösning. Och 9,5 fick jag där med. Yes, sablarn får man säga om man inte ska svära. Var gött och var färdig med den här lilla serien då vad det gäller rörelseuppgifter. Och jag hoppas att ni inser att de är riktigt bra. Många är riktigt crunchy och jobbiga. Men det är så vi blir bättre. Det ni måste utsätta er för detta. Men jag hoppas att jag har gett er en uppsjö av uppgifter som handlar både om hur vi löser saker rent med rörelseformlerna. Och jag hoppas också att ni har fått en bra bild av hur man kan blanda in diagram och suga ut information ur olika typer av diagram som man stöter på i rörelseavsnittet i fysik 1 på gymnasiet. Så ja, tack för det.
Tryck på klockan, tryck på prenumerera om ni inte redan gör det, för ni vill inte missa att det kommer fler såna här grejer inom fler områden. Krafter, energi, termofysik, kärnfysik. Ni fattar. All right. Ha en underbar dag. Så ses vi en annan gång. Vad händer här nu då? Tryckte jag på helt fel grejer. Herregud. Bort. Nej men snälla. Så. Så gör vi. Hej då.